Fick ni olika färger? Spännande. Vilket lopp hänger ni? De visste att du inte skulle vara med, så då fick jag ju en blå. Svenskan som är norsk. Jag är inte... You have to make sure you train enough for the long races and then you recover enough. Springa ett lopp, va? Ja, det är man. Klassiker, Gambas Al-Ahiro. Här, ja. Fy! Ja, idag blir det promenad till starten istället för buss. Ja. Det var väl ett bra beslut. Har vi några sista minuten tips till oss själva? Ja, kissa. Ja, Mi barranco y mi montaña. Pero no te confíes, no te lo voy a poner nada fácil. Te has empleado a fondo para estar hoy aquí, en mi casa. Y esa es la primera de las victorias. Cada paso, cada lágrima, cada caída, cada gota de sudor, no habrá sido en vano. Es el momento de alzarse fuerte, de erguir el brazo y cerrar el puño, de gritar muy alto. Llegó el momento de correr y no cejar en el empeño hasta alcanzar la línea de meta. Llegó la hora de alcanzar la gloria. Llegó la hora de que me conozcas. Yo soy la Transgran Canaria. kilometer ungefär. Lite småknixigt. Ja. Även en 4,5 kilometer kvar. Jag ser att en form av vattendrag
Det har regnat hela veckan här. Så nu är blött i spåren här. Lerigt, härligt, geggigt. Säg något smart. Ja, här var det kö. Säg något smart. Nej, det är inte. Är det? Jag vet inte varför det går så långsamt här. Jag tydligen lyckas få på klistervalla här på våra skor. Det är typ 100 gram lera under varje sula. Jag vet inte om det hörs, men det krävs en liten muskelansträngning för att lyfta foten från marken. Otroligt halt och geggigt och blött. De som inte har stavar märker man ju att det är sjukt svårt att hålla balansen. Ja, gisses vad mörkt det var. Är det mörkt? Ja, det är det, men det var brant också. Klockan är 5:30 på morgonen. Ja. Här är fan en nästan vertikal bilväg, eller vad ska man kalla det? Ja, det är väl till för bilar här, men fan får köra upp för. Ja. Det går ju knappt att gå. Ja, jag lämnade terror efter 5 timmar och 20 minuter tror jag. Så. Här. Ja, jag försöker filma här, men jag tror att GoPro inte riktigt hänger med. Det är inte de lättaste underlagen att ta sig fram. Jag åkte skidor ner från berget till terror förut. Men där kunde vi som svenskar ändå briljera och passera ett 30-tal skulle jag nog säga. Hur många höjdmeter har vi framför oss? Till nästa. Ja. Men det kommer ändå bli en utmaning här. Ta sig hela vägen. Och några 24 timmar, det kan vi fan glömma. Jävla tupparna. Klockan är snart 6:30 på morgonen, så vi hoppas att solen ska börja gå upp här om en stund. 37 har vi tagit oss. Massor av sådana här trevliga små byar. Tyvärr vet jag inte vad den heter, men vi är på väg till Fontanals. Nu har vi en dropbag. Jag har tvungen att vada över en 4 meter lång bäck. Så David kommer nog byta både strumpor och skor. But we've had a fantastic night. I mean, it was terrible for the runners. It was cold, it was rainy. Ett strilande regn. Syns. Solen borde vara uppe. Det är den inte. 40 kilometer passerar vi när som helst. Ja, passera. Ja, det har jag. Lite före. I alla fall inte ren lera. Det är skönt. Tillrättalagda stenar att trampa på. Stenar och kaktus. Ja. Kaktusar utan tagg i. Det är någon som har varit runt här och plockat av. Det är väldigt brant till höger. Några lera. Fan vad David stack bara för att jag skulle försöka få upp kameran. Där har vi han. Känns benen David? Ja. Vad ska jag säga? Du rör dig framåt. Och det är brant. Ja. Det ska bli skönt att byta strumpor känner jag. Ja. Under höger. Ett stort tag.
Jävligt svårt att filma samtidigt som man försöker hitta ett bra spår. Jag säger det en gång till. Ja, Ja, vad skönt att ta på sig kläder. det var det. Ja. Det är helt enkelt lite svalare här uppe. Blött, blåsigt, kallt. Här är det inte varmt. Ja, det är bra. Vi har passerat 50 nu kanske. Ja, jag orkar inte kolla. Det har vi nog. Det är för jäkla fint här. Nu är vinden borta. Jag tror det kan ha ökat någon grad i luften. 50 avklarade kilometer. Och jag har munnen full med Ahlgrensbilar. Vad kunde rimligen vara bättre? Ja, det här är ändå oslagbart. Shit. Vilken tur vi har nu. Vägen går vidare. Nu måste jag ha stavar här. Men den här nerslingarna i spiralform. Magisk. Där uppe har vi Dave. That was easy. Eller vad han brukar säga, Lazarus Lake. Ja, jag är tyvärr ensam här. David kommer väl troligen att hitta i Artemar. Jag ska fan i mål. Jag vet inte riktigt hur det ska gå till. Jag är sliten också. Jag har ju gått förut. Jag låter kunna gå en gång till. Vädret är vad det är fortfarande. Faktiskt ganska skönt. Bitvis extremt stark vind. Här är det lite lä. Det är regn i luften. Temperatur kan vara 7-8 grader. Så egentligen är det som beklagar. Jag kör ju med en överdragsjacka i alla fall. Vindjacka. — 63 kilometer börjar det närma sig här. Jag tänkte faktiskt att vi ska vara framme. Det är 67 som är den här. Jag vet inte. Skitsamma. Jag bara tugga på.
Yes, There's a water. stream crossing. Yes. Oh, look at up to his knees. Wow. Yeah. I've ran past this Yeah. many times and into Hedda, and it's never that high. It's never that Yeah, high. you can usually Jesus. just jump across it, Yeah. no problem. No, man. Now you got some water to us. I think that's the attitude you have to take into it. I mean, this is such a challenging race. It's one of the hardest races in the world, in my opinion. And Precis klar med Arten nära. Åh fy fan, vilken stigning direkt efteråt. Inte det ser så brutalt ut, men ja, det är väl musklerna inte riktigt vid längre. Nästa stopp Tejeda. Utförskä landskap. Ruckit upp hit, kanske ett snäpp varmare, rundan är kvar, slutar regna. 12,4 till Tejeda från Artenara. Halvvägs till Tejeda. Det blåser. Mycket. Det är kallt. Och jag saknar David. Ja, får kämpa på. Tejeda. Enda räddningen är ju öppet gans där på banan. Kan man ta rygg på. Rock'n'roll syns knappt. Nu ska vi hela vägen tillbaka. Det blåser. Om inte storm så i alla fall mycket här uppe. Ja, hade jag tänkt att spara då kraft till sista etappen Ayayauris Parque Sur. Samtliga tår är nog ganska söndersparkade och ja, fan vad jag har spänt muskler. Ja, vi får se hur det går. Y con hoy sin tres, entrando también dorsal en la mano, después de 126 kilómetros, from Sweden, another happy, you are a finisher. Hållgångspizza.